André här från Custom Club, så idag är det söndag och idag har jag med mig en liten god gubbe. Vad heter du? Jag heter Jonathan. Och varför är du här idag? Jag är här för att representera den medelmåttiga golfaren i Sverige, tror jag. Den medelmåttiga golfaren. Kanske inte riktigt, jag tror att medelhandikappet ligger väl någonstans på... Har du koll på jag det? skulle säga 18? Ja, 17-18 tror jag. För herrar. Går. Och du ligger på... 7,5. Men jag kan säkert spela som en 18-handikappare också. Ja, men det kan vi alla. Vad ska vi göra idag? Jo, vi ska nämligen testa Ventus. Jag har 2 stycken Ventus-skaft här som ser exakt likadan ut. Ventus blå 6X står det på båda. Men på ett utav dem så står det Velocore här nere. Och på ett utav dem så står det ingenting. Ja. Så att vi ska testa det här och se if det är någon skillnad på detta idag. Vad borde vara skillnaden, Oskar? Ja, men Velocoren bör vara lite mer stabil, speciellt i bollträff. Att vi har en lite mer centrerad bollträff. Velocore-teknologin är ju sättet man väver grafiten på. Den finns ju inte i det andra, utan det är ju mer ett massproducerat standardskaft som inte är sådär supernoggrant. Det är noggrant såklart, men inte lika noggrant som Velocore-teknologin hur man väver grafiten. Och sen är det ju som sagt, som vi har pratat om många andra premiumskaft, andelen lim kontra grafit och så vidare kommer skilja sig en liten bit på dem. Men vad tror du vi kommer känna då, vi som ska slå detta och förhoppningsvis märka någon form av skillnad? Jag tror att ni kommer känna att det med Velocoren är lite mer stabilt. Det är lite mer smooth. Kommer kännas kanske lite livligare fast inte är det. Det tror jag. Spännande. Så att Jonte, du kommer spela. Du kommer slå med ditt huvud som du spelar idag. Ja. Du har ett Oil Smoke Triple Diamond 10,5 grad. Jag kommer köra med mitt Cobra LS-huvud 9 grader. Och så slår vi några med Velocore och några utan. Och så får Oskar berätta för oss om det är någon skillnad på det. Och så vad vi känner. Absolut. Så nu kör vi! Full fart! Gott. Ja! Nu ska vi testa lite. Yes. Nu har vi 2 olika grepp på den så du kommer veta vilket som är vilket. Men försök vara liksom helt öppen, ärlig med känsla och så vidare. Ska vara identiska skaft men ändå inte. Fångar du inte det? Nej, men så slå några bollar med den här. Sen så kommer vi gå över till andra skafter. Vi kommer jämföra siffror och så vidare. Men främst så vill jag veta din känsla också. Ja. Det är bara att köra. Yes. Lite stängt blad på den. Ja. Den håller sig ändå ganska okej, faktiskt. Vad spelar du för skaft idag förresten? Nu så spelar jag ett TPT. Så det är samma som André har. Nitro 18. High. Härligt. Vad tycker du om känslan? Det är helt okej. Helt okej. Ja. Det är väldigt annorlunda jämfört med vad du det var med idag. idag. Ja, men exakt. Det var lite därför jag frågade vad du har idag också. Men jag tror att vi kommer inte ha så mycket svar på hur det känns innan vi har något att jämföra med. Nej. Så vi tar 1-2 till, sen så byter vi. Yes. Så ändå säga att Den var helt okej. det ser faktiskt ganska bra ut. En sista där då. Yes. Yes. Där har vi ett gäng slag. Yes. Bra, då ska du få ett annat skaft till mig. Så vi ser hur det funkar för dig. Ja, då gör vi ett nytt försök då. Nej, jättedåligt. Den får du lägga på dig. Ja, den får du lägga på mig. Det är okej. Ja, Yes. testar vi detta då. Stängt blad på den. Ja. Ja. Ta några fler där. Ja. Märker du någon skillnad i känsla? Det känns lite livligare. Det gör det va? Alltså den var lite mer stumt. Ja. Ja, livligare.
speed. Smash in 51. Jäklar. Ja. Lite högre träffad. Sen ska vi tillägga att nu gör vi detta med Ventus Blå idag. Det behöver inte vara så att Ventus Blå är profilen för dig. Så ser vi nu att bollen åker åt lite olika håll. Lite. Det behöver ju inte vara om det är Velocor eller inte, utan det är nog snarare profilen på skaft egentligen. Så vi kör en till där. Ja. Det är okej. Den tar vi med. Den tar vi med. Den tar vi med. Ja, har vi slagit några slag med vardera här. Nu tänker jag, Jonte, att det räcker så för din del. Så kommer vi hoppa över på André här nu och testa med hans kobrahuvud. Se vad skillnaden blir för honom. Men överlag, känsla mot vardera skaft. Som sagt, livligare. Typ det mesta jag känner. Speciellt livligare typ i tippen. Okej, intressant. Nej, men och det var ju lite det jag förespråkade också. Att det kommer nog kännas lite livligare. Det här har ju med hur man sammansvetsar grafiten kontra lim och så vidare. Ja, men bra, då har vi rätt bra koll på det. Så hoppar vi över på André här nu. Så ska vi testa med hans kobrahuvud, se vad han tycker om det. Så tar vi en liten slutsats i slutet där sen. Yes! Kobrahuvud. Ja. Ventus Blå. Ventus Blå. Har du spelat Ventus Blå själv någon gång? Du har spelat det mesta, så det var en väldigt fråga. Nej, Blå TR. Blå TR. Tror jag att det jag har haft. Jag hade ett Foes of Honor. Exakt, det var TR var det ja. Precis. Ja, men vi ser vad detta ger då. All right. Hey ho, let's go. Ska inte slagit en drive på... Ja, du har ju varit på semester. Ja, börjar starkt. Börjar riktigt bra, kände. Ska man slå långt eller? Nej, vi ska slå som vanligt. Hur fan är det då? Lite halvlångt. Jävlar vilken banan. Det där är en bra miss. Ja, bra miss vet jag inte, men det är en stor miss. Och vad gör man för att få upp spinnen? Oj! Jag tycker jag träffade den ganska bra. Ja, men det är ju det här som blir det intressanta. Likadant för Jonte, att vi har ju kanske inte den profilen som passar en absolut bäst, vilket gör att bollarna tar vägen lite varstans. Det räcker så. Nej, ge mig en till. Okej då. Bara för att du ber snällt. Ja. Ja, varsågod. Ja, tack. Byter vi. For you, my friend. Nu. Yes. Ja, ska jag slå den med då? Ja, nu får den här. Får vi se om det blir någon skillnad. Men då drar den här. Kommer tillbaka. Det ska bli väldigt intressant att läsa av den här datan sen. Det här testet har jag faktiskt aldrig gjort tidigare. Så nej, det ska bli riktigt... Inte vi heller. Varken du eller jag. Nej, precis. Tillsammans. Vi har ställt en fråga några gånger. Ja. Och fått frågan. Kolla på den! Den var ganska god. Jag ställer samma fråga till dig. Skillnad i känsla. Märker du någon skillnad? Jättestor för mig. Är det det? Ja, det är det. På vilket sätt? Alltså stabilitet någonstans. Alltså framförallt lite som Jonte var inne på också. Ja. Den här delen känns så mycket mer stabil. Stabil, men känns den livligare? Det var lite det Jonte var inne på där. Ja, alltså det vet jag inte om jag kan svara på. Men jag tycker bara det känns liksom... I bollträff så känns det som att den håller liksom klubban där den ska vara. Okej. Mycket mer så. Ja. För att menar, den här och den förra var inga klockrena träffar. Nej, absolut sätt. inte. Men det känns som att någonstans så får jag liksom tillbaka mer ändå. Ja.
Chiquita på jakt igen. Yes, vi behåller faktiskt den. Jag tycker ändå den är valid. Den är värd. Vad är den värd tycker du? Nej, men jag skulle vilja se bara så här. Det kommer bli jätteintressant detta. Jag skulle känna mig ganska färdig där. Vill du ha en till? Ja. Då får du en. Jag vill faktiskt det. Det är ganska bra. Jättebra. Men så skillnad, det känns lite mer stabilt. Ja, men ganska mycket tycker jag. Framförallt man vågade dra på lite grann. Känns det lättare att tajma? Ja, det tycker jag. Kände du det också, Jonte? Lättare att tajma? Ja, lite lättare att tajma tror jag. Lite lättare att tajma tycker han också. Är vi överens alltså? Nej, annars man känner ju ändå så att det är samma profil. De är ju aktiva på samma sätt. Ja, olika, så både här, där och där. Jag kan ändå tycka att det är stor skillnad på det. Ja, jag tror att det är... men ska vi ta en se vad datorn säger? Ja, vi tar en liten samling här runt datorn. Okej, hörni. Ja, nu har vi slagit lite beslag då med Ventus. Spänningen är olidlig. Extremt olidlig. Okej då. Med eran känsla och så vidare så vill jag att ni tittar på siffrorna bakom er och gissar vilket skaft det var ni slog med. Vi kan börja med de här siffrorna. Det här är Jonte som slog. 244 carry, 272 totalt. Det är i genomsnitt nu då. Okay. 108,2 i svinghastighet, 162 i boll, 1,5 i smash, 2262 i spin i genomsnitt, 0,9 attackvinkel och 8,9 höger. Vilket skaft tror Jonte att han slog med här? Det är svårt att säga tycker jag. Men vi kan göra så här. En kvalificerad gissning att det kanske är väldigt bra. Okej. Då får du det här. Det här är ditt andra. Då har vi 249 carry, 277 totalt, 108,9 i swing speed, 163,7 i boll, 101,5 i smash, 2137 i spin, 2,4 attackvinkel och lika mycket höger som den tidigare. Alltså, nu har jag redan stått min kast och gissat på Velocor. Du gissade på Velocor på första. Jag kan säga att smashen var ju samma på bägge. Det var lite det jag trodde att den skulle vara högre på Velocor. Ja. Nu är det ju samma. Ja. Om jag kan ändra min gissning så vill jag gissa på att detta är Velocor. Detta är faktiskt Velocor. Ja. Så vi får lite mer ballspeed i Velocor. Kollar man bollträffsmässigt så får jag ju upp de här i datorn och ser inte ni det själva. Men om man tittar på Velocor så sitter du i mitten något lågt. Det andra sitter du fortfarande också i mitten lite mot tån. Så träffen är ganska samma för din del. Känslan lite annorlunda. Siffrorna talar för att Velocoren går lite längre för att den skapar mer fart. Men i det här fallet så tajmar du faktiskt det vanliga Ventuset bättre. Men jag måste fråga en sak. Det som jag tycker skiljer sig så här, nu pratar vi, det är nästan 2 grader upp på bollen som man är med Velocor-skaftet. Ja. Finns det någon anledning i skaftet? Ja, jätteintressant. Det är beyond mina kunskaper. På vad att jag tyckte det var lite livligare i tippen. Exakt, och det kanske kommer igen lite tidigare. Ja. Precis, för vi ska gå vidare. André, vilket skaft har du slagit med här? 260 carry, 280 tot, 110 i klubba, 163,8 i boll, 149 i smash, typ 2000 i spin, 2087 för att vara exakt, 7,2 på bollen och 10,4 höger. Bra fråga. Jag tror att detta skulle kunna vara Velocor-skaftet. Okej. Detta är ditt andra skaft. Där har vi alltså 8 meter längre carry, 9 meter längre totallängd, 112 i klubba, 167,6 i boll. Så den går upp hela 4 miles per hour. 149 smash här också. 2020 i spin. Och här är vi faktiskt också lite mer upp på bollen än det tidigare skaftet. Ja. Vad tror vi då? Ja, jag får då ändra mig också.
Och framförallt, jag tror framförallt bollhastigheten. För att någonstans så, jag slog inte bollen svinbra idag. Nej. Jag kände inte att jag hade liksom bollträffen riktigt. Så jag tänkte någonstans ändå just om man kollar på smashen. 1.49 är väl helt okej. Jag hade väl förväntat mig, eller brukar väl kanske kunna ligga lite högre. Men kollar man på bollhastigheten, att ändå snitta 167 på de här slagen. Det är ganska bra, tycker jag själv. Faktiskt. Och tittar man här nu då, det som kommer vara intressant, det vi pratade om lite i början. Bollträffen påstås ju bli bättre av Velocore-teknologi, att vi får mindre dropkick i skaftet och så vidare. Eran bollträff är någorlunda snarlik. Den sitter på lite olika ställen, men den är inte helt i mitten. Och det här beror ju på att vi kanske inte har rätt längd, rätt vikt och så vidare. Sådär. Men det vi kan se är det vi nämnde i början, att Velocore-grafiten som är lite mer smooth, som vi sa, den är lite livligare, skapar lite mer fart. Vi får mer bollhastighet och vi vågar kräma till det lite mer när det känns kanske lite mer stabilt, som André påstod där. Så att, vad är då skillnaden? Jo, skillnaden är att jag skulle vilja påstå att Velocore går lite längre. Det blir lite mer kött i bollen. Men det här är också så här, för Jonta här nu då, du upplevde lite att det kändes som att det vanliga som inte är Velocore kändes ganska bra. Det behöver ju inte betyda att det är Velocore som passar dig bäst alltid. Och det är därför det är så viktigt att göra en fitting. Likaså som man kan komma härifrån med ett svindyrt skaft, så kan man också komma hit med ett billigare än vad man tänkte sig också. Beroende på hur man levererar och så vidare. Men som vi kan se så Velocore sticker ut i att vi får en högre ballspeed. Sen spridningsmässigt var vi lite off bägge två idag, men det beror nog snarare på profilen på skaft än vad det är för skaft. Ja, men vi fick i alla fall se ganska tydliga skillnader. Framförallt i ballspeed. Men så att jag tycker även det här att attackvinkeln både för Jonte och för mig gick upp när vi hade egentligen bara ett Velocore-skaft istället för det vanliga. Vilket jag tycker någonstans ändå är, alltså nu pratar vi rådata på ett sätt som ändå gör skillnad. Och det är någonting vi vet, så är det också att få ut mer längd, bättre höjd, så vill vi också få upp attackvinkeln när vi står driver. Absolut. Så att det ihop med bollhastigheten känns ändå som det vi tar med oss härifrån. Man kan göra ett livligare skaft mer stabilt. Det är vad Velocore är, helt enkelt. Ja, men precis. Kort och gott. Nej, men sjukt intressant test. Någonting som jag vill göra väldigt länge. Matnyttig information till många, tror jag. Ja, vi får hoppas det. Och sen kan man värt att påpeka att idag tog vi Ventus blå mest för att det är ett av de, alltså det är originalskaftet i Ventus. Det är också ett skaft som jag har sett bland många spelare som tror att de har ett Velocore-skaft, likaså säljer på andrahandsmarknaden för ganska mycket pengar för att de tror att de har ett skaft som de inte har. Så det kan ju vara intressant att bara öppna det här, att det finns två olika typer av skaft som ändå ser helt identiska ut. Jo, men sen också tycker jag någonstans att vi kanske inte lägger någon stark värdering i om man köper eller spelar ett Velocore eller inte. Det som vi egentligen bara kan säga nu, det är att okej, med Velocore så vet vi nu att vi får ändå ut lite mer. Sen om det är värt de extra pengarna för dig eller för mig, det är ju helt upp till var och en. Ja, och det kan också vara så att man kommer därifrån med det vanliga och tycker att men det var det som presterade bäst. Ja, perfekt, då har vi sparat några tusenlappar. Det är kanon. Så att alltid påpeka och göra en vettig fitting på allting. Så. Men jag tänker vi passar på att tacka Jonte också för det lilla gästspelet, Medelmåttan. Ja, men tack för att jag fick vara med. Det var kul. Ja, klart det är kul. Och tack för din analys och dina siffertolkningar. Och så tackar vi för oss den här gången. Nästa vecka är det söndag igen och då är vi här igen. Så länge! Ciao!